till detta musikcafé. Tack. Och jag vet vad du tänker. Årets sista musikcafé. Man kan tro att det är sant. Men till denna grand final, denna opus maximus, kommer vi bjuda på inte mindre än en. Vi kan köra igång. En varm applåd för första bandet som har kommit hela vägen från Svalöv, Skåne. Vad händer i ditt huvud nu? Hoppas du. Vad händer om jag går iväg i natt? Jag kanske dröjer kvar en liten stund. Väntar kvar ett tag. Du vet jag tog mig fram, jag. Hela vägen hit. Och nu så ska jag framåt lite till. Du vet att tanken följer efter mig. Jag vandrar om jag vill. Thank you.
vill bara rädda lite värme. Inte för något särskilt, känner bara så. När natten kommer vänd utan varning. Snälla, snälla, lägg dig tätt intill.
Glöm det som väntar, minns det som
Enda från Svalöv, Skåne, för att spela idag. En varm applåd för Speedy Gonzales! Thank you.
Och jag heter Vera.
José González. Så det är lite, det är vårt projekt. Och det där var en låt som heter Love Stain, som han har skrivit. Nu ska vi spela två låtar till som heter Broken Arrows och Hints. Yes. Most of the time.
Supertramp. Ja. Men vi tänker det här med trill, försöka klämma in många låtar. Nej. Vi tänkte spela en låt. Men den kanske tar en stund att komma igenom. Jag tror den är 60.
16 minuter och 30 sekunder på plattan. 28 sekunder. Och det är en låt som heter Brother, Where You Bound. Alltså, var härstammar ifrån. Plattan, eller skivan, är släppt 85. Och det handlar lite om kalla kriget och den tiden som var då. Jag har tagit på mig en liten Trabant, östtysk bil från kalla kriget. Ja, i och med att vi bara spelar en låt så kan jag passa på att presentera bandet också. Vi har David Esving på sång och gitarr. Simon Dahlgren på gitarr. Vi har Simon Rangstedt på Rickenbackerbas. Martin Jäderberg på sax. Och Alice Grönstam på trummor. Jag heter Gustav Eltyskling, spelar klaviatur. Ja, just det. Om ni inte har satt i öronproppar redan så kan det vara läge för det. Eller håll för att om det blir förstärkt. Men lyssna gärna. Det är allt. Tack. Brother, where you bound. Hey, brother, where you going?
track. They got a hatred.
Tack så mycket. Nu blir det fika. Thank you.
Thank you.
att det här faktiskt inte är det sista musikcaféet, utan det fortsätter ju på onsdag också. Och sen, om man inte kan få nog av Fridhems musikare, så åker vi ut på turné den 24 april till den 7 maj, så åker vi runt i Sverige och Danmark och Norge också. Och då så kan man ju passa på att se om man kan gå på någon av konserterna och få se ännu mer av Fridhems musikare. En applåd till er! En varm applåd till Funky Fungi! Thank you.
Thank you very much. Ja, vi heter ju Funky Fungi. Inspirerade och spela låtar av Electric Banana och Diana. Nästa får ni sjunga med. Thank you.
Men vi kommer fram till vår sista låt. Sara Hermansson, piano. Adam Johansson på bas. Axel Eriksson på gitarr. Jonas Bodin på trummor. Gustav Dahlman på sax. En liten figur längst på köret som heter Edvin Ekman. Och jag heter Sara Alexandersson. Det är en fågel. Nej, det är ett plan. Nej, det är en superballong! Thank you.
Tack så mycket.